Vi har ju faktiskt glädjen här att ha Martin Börjesson med teamet härifrån Norge och Sverige. Och nu måste jag läsa innantill här. Worship House Band. Det här kommer bli en fantastisk musikalisk och en fantastisk kväll där vi ska lovsjunga Jesus. Det är ju därför som du och jag är här, därför att vi älskar honom. Och vi vill komma samman för att vi vill bara tacka och prisa hans underbara namn. Så det ska vi göra idag. Och så vill jag bara säga så här, vet du vad, det kommer vara underbar hög musik här inne idag. Så ni bara redan nu är lite förberedda på detta. Det blir fantastiskt alltså. Ni ser ju alla dessa underbara instrument vi har här och så. Här kommer det låta, jag lovar er. Det kommer bli fantastiskt bra. Så varmt välkomna hit allesammans. Vi ska be och lägga den här stunden i Herrens händer. Sen ska vi faktiskt få lyssna på Noria Mission, Media Mission. Så har jag rätt nu? Och David Castor här. Han har någonting som han vill dela här med oss. Men låt oss bara tacka och be Herren tillsammans. Vi tackar dig Jesus att vi får ha den här underbara kvällen tillsammans med dig. Och nu bjuder vi in dig Herre. Och vi ber att din heliga ande ska bara fylla den här lokalen med din härlighet och med din närvaro. Tack att vi får prisa dig Jesus. Tack att vi får samlas från både Sverige och Norge. Och vi får liksom lovsjunga ditt underbara namn. Ja, det är gott att få komma inför ditt ansikte och veta att du möter oss. Det är två eller tre samlade i ditt namn Jesus. Där är du mitt ibland oss. Det är ett löfte du har gett oss. Och på det löftet det vill vi stå idag Herre. Tack att du vill möta oss. Tack att du vill välsigna oss. Och tack att vi får lovsjunga dig. Om detta ber vi i Jesu Kristi namn. Amen. David, varsågod. Nu ska du få berätta någonting för oss här. Och efter det så varsågoda med er. Och ni får presentera er också. Så det tror jag ni gör. Ja, det är bra. Du är. Och om du finns här inne som inte riktigt vet det, du kanske har hört det men det har liksom inte riktigt gått in, så ditt enda fokus i ditt liv just nu ska vara att du är älskad av Gud. Fatta det, förstå det, ta in det, lev det. Har du ganska nyss fattat det, så fortsätt att bara vältra dig i kunskapen att du är älskad av Gud. Du är värdefull. Du är en Guds skapelse. Du är värd att dö för. Bara njut av den tanken. Om du har vetat det i många år, eller i många månader, eller kanske hela ditt liv, då ska du inte vältra dig i det längre. Du ska veta det. Du ska leva utifrån det. Du ska ha det med dig i hela ditt väsen som en grundtrygghet att du är älskad av Gud. Men du ska inte vältra dig i det. Du ska inte ägna hela din fokus åt dig själv och din relation till Gud. Utan då ska du vara en del av Guds uppdrag till hela mänskligheten, till hela hans kyrka. Du ska berätta för andra att de är älskade av Gud. Du ska berätta för dem du träffar, dem du möter på, dem du inte möter på men har någon sorts kontakt med. Du ska berätta för dem, kanske med ord, kanske med handling, att de också är älskade långt mer än vad de kan förstå. Och det där gör du på ditt sätt och jag gör det på mitt sätt. Och det dumma är bara om vi inte gör det på något sätt. Berätta det. Jag jobbar med mediemission. Det betyder att jag får försöka att berätta det här för människor med hjälp av elektronisk media. Här hemma och ute i världen. Jag vill berätta för er om en kvinna. Hon heter inte Camilla, men vi kallar henne Camilla för enkelhetens skull. Hon bor i Uzbekistan. Alla som vet på rak arm var Uzbekistan ligger, hand upp. Ja. 10 stycken ungefär. Jag ska inte berätta det, ni får gå hem och slå upp det. Hon bor i delen av Uzbekistan som heter Karakalpakistan. Hand upp på den. En.
Det är bra. Det är ungefär västra halvan av Uzbekistan. Hon bor i Karakal, Pakistan, och hon fick veta för inte så där jättelänge sen, vi talar inte månader men i alla fall ett par år sen, fick hon veta hur älskad hon är av Gud. Och hon vill berätta. Hon fick chansen att åka på en kvinnokonferens i Kazakstan, det är grannlandet, då har ni börjat ringa in lite. Hon fick åka på en resa till Kazakstan för att vara med på en kvinnokonferens för att utbildas i att berätta om Jesus för andra. Hon är på den här konferensen och den ger henne ofantligt mycket. Hon känner att det här måste jag ta med mig hem. Det här, jag vill komma ihåg varenda ord att ta med hem. Och hon satt med anteckningsboken och antecknade. Hon skrev ner allt hon hörde. Och sen är det dags att åka tillbaka. Och hon vet ju att hon kan inte ta med sig de här anteckningarna. För hon ska passera en gräns i Centralasien. Och hon kan inte ha med sig sådana anteckningar. Och hon litar inte på sitt minne. Hon vill ha med allt. Så hon river sönder pappret i små, små bitar. Och så gömmer hon de här bitarna i sina kläder, på sin kropp, i sin packning. En bit här, en bit där, och det ser bara ut som skräp för den som inte vet vad det är. Hela hennes anteckningar i små, små bitar runt om, på henne själv och i hennes packning. Och så åker hon över gränsen och det är ju ingen som ser att hon har något underligt med sig. Och så kommer hon hem. Och så packar hon upp och så sätter hon sig och pusslar. Och så pusslar hon ihop sina anteckningar. För hon bor i en del av världen där man inte hur som helst får berätta för människor att de är älskade av Gud genom Jesus. Det är helt ofattbart, men så är det i stora delar av vår värld. Människor får inte lov att berätta. De får möjligen lov att tänka det själva, men inte berätta. Men hon ville berätta. Och det var så viktigt för henne att berätta att hon satt där hemma på köksgolvet eller vad hon nu satt upp och pusslade ihop små, små, små bitar av anteckningar för att få med allt det där som var viktigt. Jag som får jobba med mission och ofta får möta de här berättelserna om hur långt våra syskon runt om i världen är beredda att gå för att berätta om tron och berätta om Jesus, så tänker jag, hur långt är jag beredd att gå? Vad är jag beredd att göra? Jag är beredd att göra hur mycket som helst fram tills min favoritserie på TV börjar. Då kanske jag kan ta en paus. Det är så lätt att det är annat som är viktigare. Vi är kallade att berätta för alla att de är älskade av Jesus. Jag får lov att göra det med hjälp av elektroniska medier och många av er är med och stödjer den verksamheten. Fler av er har chansen att få vara med. Jag har lagt information ute i foajén. Ni får gärna plocka på er på vägen ut om allt det som vi pysslar med. Där är också information om vår plattform här hemma i Sverige med Kristen Media som ni kan ta och för att lyssna på en bra podcast eller titta på bra YouTube-program om tron. Tack för att ni ville lyssna en liten stund. Ja, kära vänner. Då ska jag försöka snacka lite svenska. Så kan ni skratta åt mig. Nej, men vi är så glada för att få lov att vara här hos er. Det är bara glädje hela vägen. Alla vi möter bara smiler och ler. Och är så trevliga och kommer med mat. Alla kommer med mat. Så är jag mätta hela tiden. Fantastisk gästfrihet vi möter här. Men ikväll så är det Jesus som är i centrum. Och vi brukar ha lördagspris på det här sättet att vi har liksom två timmar plus liksom, och vi bara tillber Gud, sjunger, håller på utan att tänka på klockan. För att i våra gudstjänster så är det många andra saker som också måste vara med. Och då hinner vi inte att bruka liksom en timme i lovsång. Det går inte då. Så då har vi lördagsplace där vi har frihet att bara prisa Gud. Och hålla på så länge vi vill. Så vi har det vi känner på en liten smak av det ikväll. Vi ska inte hålla på så länge som vi brukar. Men vi ska hålla på ett bra tag. Är ni klara för det?
Ja. Och så brukar vi köra igång lite friskt. Är det någonting som låter skrämmande? Nej. Låter det bra? Ja, vad bra. Ska vi börja med att resa oss upp på våra fötter? Så är det lov att vara med och klappa händerna. Det är våra instrument som vi är född med. Händer. Så vi kan klappa takten. Det är perfekt. Och visst någon är nu är det ju lördag kväll, så det är lov att liksom bevega sig lite så här också. Sen är lördag kväll. Okej? Okay? Det är lov att knipsa, vad heter det på svensk? Man knäpper. Ja. Det är också lov. Sen är, men inte på söndag men bara på lördag. Okej? Okay? Då kör vi på. I praise in the valley, I praise on the mountain, I praise when I'm sure, I'm sure, praise when I'm doubting, I praise when outnumbered, I praise when surrounded, 'cause praise is the water. As long as I'm breathing, I got a reason to praise the Lord, oh my soul. We want to praise the Lord, oh my soul. I praise when I feel it, I praise when I don't, I praise 'cause I know you're still control. My praise is a weapon, it's more than a sound. My praise is the shout that brings Jericho down. As long as I'm breathing, I got a reason to praise the Lord, oh my soul. God is alive, how could I keep it inside? Praise the Lord, oh my soul. I praise 'cause you're soaring, praise 'cause you reign, praise 'cause you rose and defeated the grave. I praise 'cause you're faithful, praise 'cause you're true, praise 'cause there's nobody greater than you. I praise 'cause you're sovereign, praise 'cause you reign, praise 'cause you rose and defeated the grave. I praise 'cause you're faithful, praise 'cause you're true, praise 'cause there's nobody greater than you. Så att vi är kommit samman i Jesu namn. Det betyder att det är han som är i centrum. Och när han är i centrum,
så kommer han, så att det var två eller tre jag församlades i hans namn, där är han mitt ibland om. Så det betyder att när han är i centrum, när vi är samlat i hans namn, så är han här. Och han han älskar att sitt folk tillber honom och har sitt hjärta vänt mot honom. Så nu ska vi bruka mycket tid och närma oss in i tillbedjan. Men vi ska sjunga lite om han och vad han har gjort för oss. Jag vill icke være stolt av noe annet enn hans kors. Ingen visdom, ingen makt er større enn å kjenne han. Kristus og han korsfestet, det er det eneste for meg. Det er for alle Guds kraft til frelse i Jesus Kristus. Jesus Kristus, åpenbar.
korset så ble friheten for meg. Jeg skammer meg ei, ei. Skammer meg ei. Over Jesus som tok av min skyld på seg. Jeg skammer meg ei. Skammer meg ei. The cross.
Stor,
Vi ärar dig, kung
älskar dig. För vi älskar dig. Vi ärar dig. Tack Jesus, tack att du är här. Tack Jesus att du är här med din helige ande. Kom Jesus, kom. Kom med styrka till den som känner sig svag och bruten. Kom med kraft till den som känner sig missmodig. Kom med helande till den som känner sig sjuk. Kom med upprättelse till den som är långt från dig. Kom och möt våra hjärtan. Kom Jesus, kom. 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 Kom tro på vår sång. Kom Jesus, kom. Kom Jesus, kom. Kom tro på vår sång. Vi böjer oss ner inför dig och tillber. Vi böjer oss ner inför dig. Kom tro på vår sång. Kom Jesus, kom. Kom tro på vår sång. Your name is
I just want to speak the name of Jesus over every heart and every mind. 'Cause I know there is peace within your presence. I speak Jesus. So I just want to speak the name of Jesus till every dark addiction starts to break, declaring there is hope and there is freedom. I speak Jesus. Jesus in the streets, Jesus in the darkness over every enemy, Jesus for my family, I speak the holy name, Jesus. Shout Jesus from the mountains, Jesus in the streets, Jesus in the darkness over every enemy, Jesus for my family, I speak the holy name, Jesus. Your name is power, your name is healing, your name is life. Break every stronghold, shine through the shadows, burn like a fire. Your name is power, your name. Jesus in the street, Jesus in the darkness over every enemy, Jesus for my family, Jesus for my family, I speak the holy name of Jesus. Oh.
shout Jesus from the mountains, the Jesus in the streets, Jesus in the darkness over every enemy, Jesus for my family has speak the holy name, Jesus, Jesus, singer dancing, shout Jesus from the mountains, Jesus in the streets, Jesus in the darkness over every enemy, Jesus for my family, I speak the holy name, Jesus. Your name is power, your name is healing, your name to bow for the name of Jesus. It's nothing higher than the name of Jesus. Vänta lite Martin. Martin, vänta lite nu. Ska du läsa dessa bibelord till? Jag vill upphöja dig, min Gud och kung, och lova ditt namn för alltid och för evigt. Jag vill lova dig varje dag och prisa ditt namn för alltid och för evigt. Stor är Herren och högt prisad. Hans storhet är ofattbar. Släkte efter släkte prisar dina verk och förkunnar dina väldiga gärningar. Jesus är konge och Gud. Jag vill prisa han. Han är den höjeste. Jesus den höjeste. Jag vill prisa.
Jesus upp och synge det. Hans ord ska för evigt stå fast. Himmel och jord, om lovsyngans helige namn. Han är den högste, Jesus är kongen och Gud. Ska vi rejsa oss upp alla sången? Och synge den. Han är den högste, Jesus är konge och Gud. Jag vill prisa han. Han är den högste, evig den högste. Jag vill prisa So
We just wanna be with you. King of glory, fill this place. We just wanna be with you. We just wanna be with you. Yes, the world. We bow down and say you are God. Every man, we bow down and say you are King. So let's start. So let's start. Just wanna be with you. Yes, we want. Just wanna be with you. We just wanna be with you. We just wanna be with you. Yes, we just wanna be with you.
just wanna be with you. Tack Jesus. Tack Jesus. Tack att du är här. La oss bare roe litt ned. Takk, Jesus. Takk at du er her. Å, Jesus, Jesus, vi elsker deg. Å, takk at du bor i våre hjerter. Når vi sa ja til deg, så flyttet du inn der. Takk at vi for evig tilhører deg, Jesus. Tack att du har fått lite av himlen på insidan. Någonting av det samma som finns där i himlen hos dig. Samma ande som finns här hos dig, Jesus. Tack att den finns i vårt hjärta som har tagit emot dig. Tack att vi får öppna våra hjärtan och ge tillbaks och tillbedjan till dig, Jesus. Tack att du är här. Thank you.
Jesus, du förtjänar allt. För du har skapat allt, och allt blev skapat för att du ska få all ära. Jesus, du förtjänar allt. Jesus, du förtjänar allt. Förtjänar allt, för du har skapat allt, och allt blev skapat för att du ska få all ära. Heliga och änglar. Förtjänar allt, min Jesus. Jesus, du förtjänar allt. För du har skapat, för du har skapat allt, och allt blev skapat för att du ska få all ära. Jesus, du förtjänar allt. Jesus, du förtjänar allt.
förtjänar allt. Jesus, du förtjänar allt. För du har skapat allt, och allt blev skapat för att du ska få med stark röst. Lammet som beslaktad är värdigt att ta emot makten, rikedomen, vissheten, kraften, äran, härligheten och lovsången. Och allt skapat i himlen och på jorden och under jorden och på havet och allt som finns i dem hörde jag säga. Honom som sitter på tronen, honom och lammet tillhör lovsången och äran och härligheten och makten i evigheters evighet. Och de fyra varelserna sade amen, och de äldste föll ner och tillbad. Och Guds offer är
som sitter, till den som sitter på tronen, och Gud som för land, till den som sitter på tronen, och Gud som spela den samma sången, bröder, till han som sitter på tronen. Ja, Jesus, Jesus, Jesus. Han är här och han är full av kärlek och han vill ändra oss på insidan. Han vill inte komma med pekfinger och säga skärp dig, du gör fel, du ändra dig. Alltså, han har ett annat sätt. Han vill ändra oss från insidan. Så kommer han med sitt närvaro och kommer med sin kärlek. Och så vill han bara komma in och få plats, mer plats. Och så börjar du hänga i dig lovsång, börjar sjunga lovsånger i bilen. Börjar tala med Jesus. Han har gjort någonting här inne. Och det kan hända ikväll. Du känner att när du kommer hem så har det hänt någonting. Du har lyst att fortsätta tillbe.
Du har lyst til å fortsette å ha den nære relasjonen med Jesus. Og så kanskje det går 3 vekker, og så tenker du, oi, jeg har jo ikke sett på, altså jeg bruker å se på masse på TV, og så, oi, nå har jeg ikke sett på TV på 3 vekker, liksom. Det er jo ikke fel å se på TV, men du har fått noe annet som tar mye plass, og så har du bare vært sammen med honom. Altså det er sånn her han fungerer. Han vil komme inn her og gjøre endringer her inne. Kanskje du brukte å være litt irriterad eller på noen eller et eller annet sånn her greier. Alle har vi våre greier, ikke sant? Men så plutselig så kan du se, oi, det er jo lenge siden at jeg var så. Men så ser du det i efterhand, liksom, at det har jo hendt noe. For at du, det er Jesus som har gjort noe her inne. Du har ikke forsøkt å skjerpe deg, liksom, eller bli bedre menneske, eller. Men han vil komme inn her, gjøre en forandring. Det er det som er motsatsen til, liksom, den her døde religionen. Det her er det levende livet med Jesus. Han vil, forstår du? Så det her er sånn perfekt anledning, perfekt mulighet, så bare Jesus, nu bare få mer plass i mitt hjerte og mitt sjel, og jeg åpner meg nu til ved deg, Jesus, til han som sitter på tronen og Guds som følger til ved deg, Jesus. Som sitter på tronen og Guds offerland til lovsången äran och väldet och makten för evigt till lovsången. Till den som sitter, till den som sitter på tronen och Guds offerland, till den som sitter på tronen och Guds offerland. To you.
I just wanna move your heart. It's all I wanna do. I just wanna stand in awe and pour my love on you, no matter how much that costs. I freely give it all to you. Just wanna move your heart. It's all I wanna do. I just wanna stand in awe and pour my love on you, no matter how much the cost. I freely give it all to you. Oh, all I want to do, I just want to stand in awe and pour my love on you, no matter how much the cost. I freely give it all to you, all to you. At han vil ha sånn kjærlighetsforhold, sånn nært forhold til deg og meg, så de kan synge sånne her sanger. Ja, men hva er det som beveger ditt hjerte, Jesus? Hvilken sang skal jeg synge som du elsker, eller som du vil at jeg skal synge? Og vet du hva, en gang så var det i mitt liv, så var det sånn at det var lenge siden jeg hadde tilbedt. Det var lenge siden jeg hadde spilt gitar. Og så, du som vet hvordan det er når man spiller gitar, så får man sånne, hva heter det? På svensk? Ja, men på svensk. Hæ? Forhårdnede fingrer. På tuppene her. Det blir sånne hårde. Ja, det var borte. Jeg hadde ikke spillet på lenge. For at jeg, det var sånn at det hadde hendt noen ting som gjorde at jeg var litt besviken og var litt langt borte. Og så bare en dag så bare tok jeg gitaren, og så, for jeg hadde jo tilbedt mye innan, så bare begynte jeg å synge, og så bare hørte jeg en røst som sa, endeligen, der var du, jeg har lengtet etter å høre din sång. Og jeg tenkte liksom, hva er min sång for noe verdt? Det er inget spesielt med den. Det er mange som kan sjunge mye bedre enn meg og spille bedre enn meg, så det er ikke så noe. Men så han sa, åh, jeg har ventet på å høre fra deg. Sånn er det faktisk, altså. Han har skapt hver og en med sin klang. Hva heter det på sist? Sitt hjertes klang. Og han kjenner igjen den lyden. Når vi begynner tilbe han, så går hans oppmerksomhet mot oss. Han kjenner, åh, det er jo henne. Åh, så går hans hjerte ut. Og han bare elsker å høre den kjærlighetssongen fra ditt hjerte. Og det er det her livet han vil at vi skal leve i. Den nære relasjonen, den kjærlighetsrelasjonen med honom. Så da blir det ikke så merkelig når vi synger sånne her songer som I just want to move your heart. Det er jo en kjærlighetssong.
när man inte har den relationen så blir det så sjunger där liksom. Men när man är en nära relation så blir det naturligt. Ja. Det blir en äkta grej man gör. Att man känner att åh verkligen där här. Jag vill sjunga en sång som du vill höra. Jag vill vilken sång vill du att jag ska sjunga, Jesus? Och där i det här den här relationen som vi blir formade på den där som sånt lär kärl på den här skivan. Ja. Det är ju det i den relationen med honom. Det är inte pekefingret. Nej, aldrig. Ska vi sjunga en gång till? I just wanna move your heart. It's all I wanna do. I just wanna stand in awe and pour my love on you, no matter how much the cost. I freely give it all to you. Oh, holy, holy.
känns nästan lite konstigt att komma fram här och börja tala i den här underbara närvaron av Herren. Men jag tror ändå jag ska göra det, för jag tycker att jag har fått någonting från Herren som jag tror att han vill att jag ska dela med er ikväll. Det var nämligen så här för ett par år sedan när jag och Lillemor Persson hade en alfagrupp här uppe på andra våningen, så satt vi och bad. Och då fick Lillemor en bild som har kommit till mig den här veckan. Hon fick se en bild av ett pussel. Och det här pusslet, det föreställde liksom människans längtan. Och jag tyckte det här var en av de bästa bilderna jag har hört faktiskt. Och den har talat så många gånger till mig. För när en människa, och kanske finns du här eller du sitter hemma nu eller vid senare tillfälle och lyssnar och är med på det här, så kanske en längtan har fötts i dig. Du kanske inte känner Jesus, men det har fötts en längtan att, precis som du sa förut här, det här vill jag ha tag i, det här vill jag liksom lära känna. Och då är det som att Jesus ger dig ett halvt pussel, en halv pussel så här. Han stoppar ner det i ditt hjärta för att du ska börja söka efter att hitta den andra delen. För någonting har fötts i våra liv. Vi känner en saknad. Vi kanske känner en livsångest. Vi kanske funderar på varför finns jag här? Alltså varför i hela fridens dag finns jag på denna jord? Man kanske har, det kan ha hänt någonting, ett dödsfall i familjen, eller man har plötsligt blivit svårt sjuk eller vad som helst. Men det händer någonting som det gör att du börjar söka och tänka, finns det inte något mer? Hur kan jag liksom få den här törsten stillad? En del försöker jobba ännu mer så man får lite mer pengar på banken och tänker, det är nog svaret. Andra, de bygger om köket för 14:e gången ungefär. Och några byter badrum. Andra börjar träna väldigt mycket och tänker att får jag bara liksom en bra kropp så kommer allt ordna sig. Eller man skaffar nya kläder eller ny frisyr eller vad man gör. Eller man kanske går på yoga och söker i nyandligheten, det vi kallar för New Age. Så man kanske skaffar sig stenar, kristaller och stoppar överallt i kläderna och tänker att det ger mig god energi. Det ska säkert lösa sig om jag bara får tag i allt det här. Och man håller på och söker och söker och söker, men man får inte den här tillfredsställelsen i livet. Och så tänker man inte att gå på den här platsen där man hittar det. För det finns en plats som i alla fall i Sverige, jag vet inte hur det är i Norge, men i Sverige finns det en plats som människor inte går på, för man tror att där har man ingenting att hitta. Och vet du, det är kyrkan. Det är det sista svensken går till. För man tänker, där finns det ju ingenting att hitta. Men vet du vad, det är ju här pusselbiten finns. Därför att i en kyrka som är sund, levande, kraftfull, där pratar man om Jesus. Och det är ju först när du hittar Jesus som liksom pusslet blir helt. Och plötsligt så får du se ett ansikte i ditt liv. Du får se Jesu ansikte. Och när du ser Jesu ansikte, då liksom får du den där friden som du längtar efter. Helt plötsligt så behöver man inte bygga om köket 14 gånger eller ha de här största kronorna på banken, för man har hittat något annat. För när du ser Jesu ansikte, det är då du får frid i ditt hjärta. Och det bästa med det här, det är att ju mer du vandrar med Jesus, ju mer får du lära känna hans ansikte. Och jag tänker, när man kommer till tro, då har du två pusselbitar, och när du hittar dem, då har du kommit hem. Det är många som säger så, när jag hittar Jesus kom jag hem. Man hittade hem. Men sen kan du lära känna Jesus mer och mer. Och jag har vandrat med Jesus i 35 år. Så tänkte jag så här, hur många pusselbitar kan jag ha? Ja, jag kanske har 3 miljoner pusselbitar. Du vet, jag har gått på teologiska utbildningar och bibelskola och gått i gudstjänst och läst Bibeln massor med gånger fram och tillbaka. Jag kanske har 3 miljoner pusselbitar. Men vet du, när jag tittar på mitt pussel med mina 3 miljoner, vet du vad jag ser? Jag ser samma ansikte som den som har 2 pusselbitar. Därför är det här ansiktet som gör skillnad på våra liv. Jesu ansikte. Och därför kan en människa som bara har 2 pusselbitar är lika frälst och lika salig och lika hemma hos Herren som den som har 3 miljoner pusselbitar. Det farliga med den som har 3 miljoner pusselbitar, det är att ibland kan ansiktet byta och man ser sig själv. Och du vet, då har du tappat alltihopa. Så det här tycker jag är en utav jättebra bild på hur du och jag kan få lära känna Jesus. De visar mig här att jag inte riktigt håller den rätt här. Så, nu ser ni. Ja.
den här, ser du Jesu ansikte i ditt liv, då har du allt du behöver. Och sen kan du få fördjupa det ansiktet, men det är samma ansikte du ser hela tiden. Så det vill jag ge dig idag och uppmuntra dig till att söka Jesu ansikte. Så jag tackar dig Jesus för att vi får hitta dig. Jag tackar dig för alla dessa underbara lovsånger och tillbedjan som vi har fått haft den här kvällen. Och nu ber jag Jesus att du låter ditt ansikte få djupna i våra hjärtan. Tack att du vill hjälpa den som fortfarande bara har en halv pusselbit att hitta den andra halvan, så att man kan få bli hel och möta dig Jesus. Och jag ber också för alla oss andra som har vandrat med dig under många år. Hjälp oss Herre att se djupare, längre, närmare, mer av dig Herre i våra liv. Så jag tackar och jag prisar dig att vi får upphöja ditt underbara namn. I Jesu namn, amen. Kom ihåg pusselbiten. Så här ser det ut. Varsågoda. Tusen generationer så böjer sig i lovsång, då sjunger ut all ära till Guds namn. Och alla som gått före och alla som ska tro kommer sjunga ut all ära till Guds namn. Ditt namn är det högsta, ditt namn är det största, ditt namn står över alla namn. Ditt namn över nationer och alla positioner, ditt namn står över alla namn. Änglar sjunger skapelsen, sjunger helig, vi lyfter upp ditt namn. Helig, helig för evigt. Du som är förlåten och du som blir sjung nu ut all ära till Guds land. Du som blivit friköpt och du som bär hans namn, sjung nu ut all ära till Guds land. Vi lyfter upp ditt namn.
skapelse. Sjunger helig, vi lyfter upp din namn. Helig, helig för förra lördagspris som vi hade i Halden hemma i Norge, så helt på slutet på lördagspris så var det en kille som kom fram till förbön och så blev han botad i sitt knä. Och han var så lycklig och jublade där på första raden. Så visst du, alltså Jesus är densamma här nu. Så om du har lust eller om du känner att du ja, jag vill komma fram och så vill jag att någon ska be för mig, så kan du få lov att komma fram nu. Det är ingen mystisk, det är bara Jesus som är här, och så är det ett kontaktpunkt för tron. Du kommer fram och så är det någon som lägger sin hand på dig och ber för dig, och kanske har ett ord från Gud till dig också. Det händer ofta att det blir så att man börjar be och så kommer det ett ord, en hälsning från Gud i samma slänget, va? Så om du känner, för du sjunger det här ett par gånger till, så kan du komma fram om du vill. Änglar sjunger ut, helig i den skapelse, sjunger helig, vi lyfter upp ditt namn. Det är så att du kände på att komma fram, men så tänkte du, nej, det får bli en annan dag. Men vi ska vara här en stund, så du kan komma fram efteråt och prata med oss som personlig, en till en. Det kan vara lite enklare också. Men vi tänkte, ska vi inte ta en sång som vi har sjungit massa hemma i Norge. Vi sjunger den faktiskt igen och igen, va?
Ska vi ta en sak som heter igen då? Men det krävs att man står på våra på fötterna. Jag har lite skada i min ankel. Så jag borde vara fram till forben egentligen. Jag tänkte på. Men du, vi tar det igen. Martin Börjesson!
Anders Kjellberg. Kjellfors. Er det noe ljud i nede i trommet? Stort takk til alle som kom. Fantastisk. Går det an å hitte ned hverandre? I all røk. Men glem ikke gudstjenesten i morgen da. Presten har nått opp hjertet. Ja, jeg skulle faktisk få nedkalla velsignelsen her, var det sagt. Ja, så var det. Og det gjør jeg faktisk jättegärna. Så, ja, det er ingen som ser meg. Men ni hör orden. Ta emot Herrens välsignelse för den här underbara kvällen. Herre välsigne er och bevare er. Herre låte sitt ansikte lysa över er och vare er nådig. Herre vände sitt ansikte till er och give er sin frid. I Guds faderns, sonens och den helige andes namn. Amen. Det här påminner mig om när Guds härlighet kom till templet. Då tror jag det var mer så här. Ja. Hörde ni? Nu hoppas jag att ni alla är supersugna på lite kaffe. Ni har inte fått någon mat idag. Så jag tänker att ni måste fylla era magar. Det finns kaffe, det finns mackor, tror jag, lite fika där ute. Så dela gärna gemenskapen. Klockan är faktiskt ganska ung än så länge. Ja. Och sen imorgon så har vi en ny gudstjänst här. Och då kommer ni också leda i lovsång.